Seger. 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 Älskling. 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 Ton. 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 Öra. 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 Anteckningsbok. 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 Svart. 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 Efter. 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 Ensam. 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 Vakt. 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 Kontrollera. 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 Seger. Seger. Älskling. Älskling. Ton. Ton. Öra. Öra. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Svart. Svart. Efter. Efter. Ensam. Ensam. Vakt. Vakt. Kontrollera. Kontrollera. Lätt. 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 Resten. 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 Get. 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 Se. Se. Se.
Se. Gråa. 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 Vild. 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 Mynt. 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 Gris. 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 Brandman. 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 Minne. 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 Lätt. Lätt. Resten. Resten. Get. Get. Se. Se. Gråa. Gråa. Vild. Vild. Mynt. Mynt. Gris. Gris. Brandman. Brandman. Minne. Minne. Strumpor. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Träffa. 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 Dålig. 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 Resa. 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 Lilla. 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 Bra. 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 Jobb. Jobb.
Jobb. Jobb. Tand. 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 Besök. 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 Strumpor. Strumpor. Tvärs över. Tvärs över. Träffa. Träffa. Dålig. Dålig. Resa. Resa. Lilla. Lilla. Bra. Bra. Jobb. Jobb. Tand. Tand. Besök. Besök. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Post. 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 Döda. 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 Steg. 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 Ung. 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 Bära. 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 Björn. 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 Kropp. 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 Både. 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 Muskel. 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 Lära sig. Lära sig. Post. Post. Döda.
Döda. Steg. Steg. Ung. Ung. Bära. Bära. Björn. Björn. Kropp. Kropp. Både. Både. Muskel. Muskel. Förstå. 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 Snabb. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Blåsigt. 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 Steka. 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 Tillsammans. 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 Små. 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 Tå. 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 Anka. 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 Lögn. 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 Förstå. Förstå. Snabb. Snabb. Njut av. Njut av. Blåsigt. Blåsigt. Steka. Steka. Tillsammans. Tillsammans. Små. Små. Tå. Tå. Anka. Anka. Lögn. Lögn.
Ägg. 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 Tidigt. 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 Mygga. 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 Socker. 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 Knä. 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 Polis. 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 Förmögenhet. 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 Brun. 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 Tryck. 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 Komma. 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 Ägg. Ägg. Tidigt. Tidigt. Mygga. Mygga. Socker. Socker. Knä. Knä. Polis. Polis. Förmögenhet. Förmögenhet. Brun. Brun. Tryck. Tryck. Komma. Komma. Mun. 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 Stå. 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 Runda. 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 Måltid. Måltid. Måltid.
Måltid. Färg. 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 Gul. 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 Torr. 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 Groda. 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 Igen. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Mun. Mun. Stå. Stå. Runda. Runda. Måltid. Måltid. Färg. Färg. Gul. Gul. Torr. Torr. Groda. Groda. Igen. Igen. Kolla på. Kolla på. Fabrik. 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 Byxor. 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 I. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Enorm. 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 Kort. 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 Dryck. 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 Bok. Bok.
Bok. Bok. Passera. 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 Sitta. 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 Fabrik. Fabrik. Byxor. Byxor. I. I. Stanna kvar. Stanna kvar. Enorm. Enorm. Kort. Kort. Dryck. Dryck. Bok. Bok. Passera. Passera. Sitta. Sitta. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Tjock. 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 Kock. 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 Gråta. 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 Hjälte. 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 Får. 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 Växla. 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 Fotboll. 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 Skicka. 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 Mor. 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 Ha sönder. Ha sönder. Tjock. Tjock. Kock.
kock gråta gråta hjälte hjälte får får växla växla fotboll fotboll skicka skicka mor mor läkare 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 lejon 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 myra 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 lära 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 oroa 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 promenad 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 söt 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 blåsa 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 simma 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 mänsklig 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 läkare läkare lejon lejon myra myra lära lära oroa oroa promenad promenad söt söt blåsa blåsa simma simma mänsklig mänsklig
Meddelande. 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 Lektion. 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 Kust. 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 Skriva. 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 Rena. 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 Fylla. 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 Blod. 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 Ledsen. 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 Blomma. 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 Gaffel. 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 Meddelande. Meddelande. Lektion. Lektion. Kust. Kust. Skriva. Skriva. Rena. Rena. Fylla. Fylla. Blod. Blod. Ledsen. Ledsen. Blomma. Blomma. Gaffel. Gaffel. Djur. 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 Väder. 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 Bakåt. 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 Hög. Hög. Hög.
Hög. Varm. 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 Flyga. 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 Hungrig. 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 Borsta. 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 Göra. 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 Ansikte. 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 Djur. Djur. Väder. Väder. Bakåt. Bakåt. Hög. Hög. Varm. Varm. Flyga. Flyga. Hungrig. Hungrig. Borsta. Borsta. Göra. Göra. Ansikte. Ansikte. Ut. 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 Tacka. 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 Ben. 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 Häst. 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 Bild. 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 Mus. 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 Stolthet. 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 Tvätta. Tvätta.
Tvätta. Tvätta. Ursäkt. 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 Bomba. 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 Ut. Ut. Tacka. Tacka. Ben. Ben. Häst. Häst. Bild. Bild. Mus. Mus. Stolthet. Stolthet. Tvätta. Tvätta. Ursäkt. Ursäkt. Bomba. Bomba. Samla. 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 Kall. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Fisk. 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 Mot. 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 Hemlighet. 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 Ha. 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 Studerande. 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 Törstig. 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 Cykel. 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 Samla. Samla. Kall. Kall. Koka upp.
Koka upp. Fisk. Fisk. Mot. Mot. Hemlighet. Hemlighet. Ha. Ha. Studerande. Studerande. Törstig. Törstig. Cykel. Cykel. Vänta. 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 Sätta. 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 Äta. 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 Sova. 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 Långsam. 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 Tumme. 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 Dotter. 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 Dra. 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 Examen. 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 Dö. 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 Vänta. Vänta. Sätta. Sätta. Äta. Äta. Sova. Sova. Långsam. Långsam. Tumme. Tumme. Dotter. Dotter. Dra. Dra. Examen. Examen. Dö. Dö.
Gruta. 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 Tur. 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 Go. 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 Vatten. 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 Skrika. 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 Middag. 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 Hoppas. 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 Lång. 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 Fot. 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 Bakom. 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 Gruta. Gruta. Tur. Tur. Gå. Gå. Vatten. Vatten. Skrika. Skrika. Middag. Middag. Hoppas. Hoppas. Lång. Lång. Fot. Fot. Bakom. Bakom. Godis. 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 Botten. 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 Kanin. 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 Vilja. Vilja. Vilja.
Vilja. Modig. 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 Katt. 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 Kök. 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 Lyssna. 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 B. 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 Ön. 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 Godis. Godis. Botten. Botten. Kanin. Kanin. Vilja. Vilja. Modig. Modig. Katt. Katt. Kök. Kök. Lyssna. Lyssna. B. B. Ön. Ön. Farbror. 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 Mage. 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 Leende. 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 Schema. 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 Nötkött. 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 Grön. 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 Leva. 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 Bro. Bro.
bro, bro, peppar, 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 svår, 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 farbror, farbror, mage, mage, leende, leende, schema, schema, nötkött, nötkött, grön, grön, leva, leva, bro, bro, peppar, peppar, svår, svår, fläsk, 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 skära, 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 hål, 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 närvarande, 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 tallrik, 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 väska, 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 hitta, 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 håll, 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 skratt, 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 ful, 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 fläsk, fläsk, skära, skära, hål,
Hål. Närvarande. Närvarande. Tallrik. Tallrik. Väska. Väska. Hitta. Hitta. Håll. Håll. Skratt. Skratt. Ful. Ful. Växa. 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 Våt. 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 Jaga. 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 Bota. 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 Flygplan. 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 Tror. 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 Målning. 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 Orm. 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 Kniv. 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 Barberar. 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 Växa. Växa. Våt. Våt. Jaga. Jaga. Bota. Bota. Flygplan. Flygplan. Tror. Tror. Målning. Målning. Orm. Orm. Kniv. Kniv. Barberar. Barberar.
känna till, känna till, känna till, känna till, penna, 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 ringa, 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 skal, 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 tandläkare, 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 sax, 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 mycket, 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 färsk, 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 stol, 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 studie, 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 känna till, känna till, penna, penna, ringa, ringa, skal, skal, tandläkare, tandläkare, sax, sax, mycket, mycket, färsk, färsk, stol, stol, studie, studie, galen, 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 tunn, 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 kyckling, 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 kontanter, kontanter, kontanter,
Kontanter. Höger. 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 Linjal. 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 Behöver. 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 Bröst. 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 Av. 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 Beröm. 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 Galen. Galen. Tunn. Tunn. Kyckling. Kyckling. Kontanter. Kontanter. Höger. Höger. Linjal. Linjal. Behöver. Behöver. Bröst. Bröst. Av. Av. Beröm. Beröm. Bära. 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 Kvinna. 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 På. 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 Bröd. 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 Låg. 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 Sluta. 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 Klar. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha
Ha kvar. Ha kvar. Sjuk. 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 Frånvarande. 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 Bära. Bära. Kvinna. Kvinna. På. På. Bröd. Bröd. Låg. Låg. Sluta. Sluta. Klar. Klar. Ha kvar. Ha kvar. Sjuk. Sjuk. Frånvarande. Frånvarande. Kör. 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 Elefant. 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 Fånga. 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 Rösta. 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 Ris. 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 Skjorta. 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 Läsa. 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 Hund. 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 Jacka. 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 Avsluta. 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 Kör. Kör. Elefant. Elefant. Fånga.
Fånga. Rösta. Rösta. Ris. Ris. Skjorta. Skjorta. Läsa. Läsa. Hund. Hund. Jacka. Jacka. Avsluta. Avsluta. Nu. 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 Golv. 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 Öga. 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 Förlåt. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Kjol. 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 Chef. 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 Ner. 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 Lärare. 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 Ge. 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 Nu. Nu. Golv. Golv. Öga. Öga. Förlåt. Förlåt. Använda sig av. Använda sig av. Kjol. Kjol. Chef. Chef. Ner. Ner. Lärare. Lärare. Ge. Ge.
par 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 frukost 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 prova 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 tala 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 hjälp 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 vän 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 snabbt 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 gå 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 sur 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 arg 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 par par frukost frukost prova prova tala tala hjälp hjälp vän vän snabbt snabbt gå gå sur sur arg arg räkna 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 dröm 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 kläder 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 måla måla måla
Måla. Potatis. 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 Dörr. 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 Trädgård. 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 Blå. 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 Anlända. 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 Läsa. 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 Räkna. Räkna. Dröm. Dröm. Kläder. Kläder. Måla. Måla. Potatis. Potatis. Dörr. Dörr. Trädgård. Trädgård. Blå. Blå. Anlända. Anlända. Läsa. Läsa. Ny. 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 Sjunga. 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 Familj. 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 Rök. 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 Hata. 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 Nacke. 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 Dansa. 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 Sälja. Sälja.
Sälja. Sälja. Bra. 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 Mjölk. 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 Ny. Ny. Sjunga. Sjunga. Familj. Familj. Rök. Rök. Hata. Hata. Nacke. Nacke. Dansa. Dansa. Sälja. Sälja. Bra. Bra. Mjölk. Mjölk. Hård. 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 Tå. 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 Falla. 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 Armbåge. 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 Hoppa. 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 Spela. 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 Stark. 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 Glädje. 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 Säga. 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 Fråga. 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 Hård. Hård. Tå. Tå. Falla.
falla, armbåge, armbåge, hoppa, hoppa, spela, spela. Stark. Stark. Glädje. Glädje. Säga. Säga. Fråga. Fråga. Sjuksköterska. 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 Göra. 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 Ljuv. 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 Sväng. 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 Fattig. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Mormor. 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 Gym. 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 Mat. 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 Dyr. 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 Sjuksköterska. Sjuksköterska. Göra. Göra. Ljuv. Ljuv. Sväng. Sväng. Fattig. Fattig. Ring upp. Ring upp. Mormor. Mormor. Gym. Gym. Mat. Mat. Dyr. Dyr.
Hi. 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 Skede. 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 Sylt. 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 Hud. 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 Brorsan. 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 Slips. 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 Skrivbord. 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 Äpple. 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 Näsa. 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 Flytta. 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 Hej. Hej. Skede. Skede. Sylt. Sylt. Hud. Hud. Brorsan. Brorsan. Slips. Slips. Skrivbord. Skrivbord. Äpple. Äpple. Näsa. Näsa. Flytta. Flytta. Klassrum. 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 Springa. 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 Smutsig. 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 Fjäril. Fjäril. Fjäril.
Fjäril. Prata. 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 Punkt. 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 Moster. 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 Billig. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Klassrum. Klassrum. Springa. Springa. Smutsig. Smutsig. Fjäril. Fjäril. Prata. Prata. Punkt. Punkt. Moster. Moster. Billig. Billig. Skaffa sig. Skaffa sig. Gifta sig. Gifta sig. Arm. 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 Skog. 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 Levande. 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 Inbjudan. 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 Köpa. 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 Svag. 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 Tillbaka. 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 Tärningar. Tärningar.
Tärningar. Tärningar. Stor. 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 Stövlar. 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 Arm. Arm. Skog. Skog. Levande. Levande. Inbjudan. Inbjudan. Köpa. Köpa. Svag. Svag. Tillbaka. Tillbaka. Tärningar. Tärningar. Stor. Stor. Stövlar. Stövlar. Plocka. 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 Vegetabiliska. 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 Kärlek. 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 Fröken. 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 Betala. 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 Farfar. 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 Fängelse. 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 Dal. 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 Axel. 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 Innan. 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 Plocka. Plocka. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Kärlek.
Kärlek. Fröken. Fröken. Betala. Betala. Farfar. Farfar. Fängelse. Fängelse. Dal. Dal. Axel. Axel. Innan. Innan. Rädsla. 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 Vita. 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 Gammal. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Klocka. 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 Följ. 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 Låna. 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 Runt. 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 Häftigt. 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 Rädsla. Rädsla. Vita. Vita. Gammal. Gammal. Tycka om. Tycka om. Ha på sig. Ha på sig. Klocka. Klocka. Följ. Följ. Låna. Låna. Runt. Runt. Häftigt. Häftigt.